so just a little bit though. Så här på den, det är en häst vi har fått. Ja. Miniatyrhäst. Det är det nog. Barney. Night. Night.
Nu ska få lite mat när vi kommer ihop oss. Ja, får vi gå ner med honom igen. Han låter som den jävelsunden vi såg på internet igår.